Nu står vi här 40 år senare, Straw Dogs. Det finns stora berättelser att berätta och det finns mindre berättelser att berätta. Det här är berättelsen om Straw Dogs och vår uppväxt i lilla Uddevalla. Hösten 1981 bildades Straw Dogs i klass 132. Jag, Lars Wallin, Benny Melin och Mats Gustafsson startade ett klassband. Straw Dogs första spelning var i Henån, men första spelningen på hemmaplan var här på Rakan som förband till Attentat. Jag tog fram, jag sprang hela vägen från Tureborg till Esperö för att sätta på och lyssna på den här skivan. Nu vill jag bara åka husbil och bli pensionär. Och lyssna på punk och dricka öl. Konserterna var ju oftast helt fantastiska, svettiga, stökiga, intensiva med mycket pogo dance. Men framförallt vill jag framhålla den här kamratskapen och de här utsuddade gränserna som fanns inom punken och mellan Straw Dogs och dess publik. Där gränserna mellan band och publik var utsuddade. Och om vi tar en liten sväng neråt här så ska ni få se danspaviljongen där Straw Dogs gjorde sitt sista framträdande 1984. Yes.